Välkommen till den här demon för Ongoing VMS för en typisk svensk e-handlare. Här ser du din huvudsida för desktopvyn där du kan logga in med användarnamn och lösenord och du kan branda den med din egen logga då. Ongoing står för hostingen och du betalar en månadsavgift beroende på hur många användare du har per månad. För fullständiga villkor och priser så kan du se vår hemsida. I det här fallet så kommer jag att logga in med min användare Tobfor. Jag kan först också snabbt visa hur scanning-loginet ser ut. Det ser ut så här och det kommer då att fylla upp hela din handhållna enhet. Så det är lite skillnad i URL:en och det står också scanning här. Men om du har en padda, mobil eller någon de facto scanningutrustning så kommer den att fylla upp den rutan då. Vi kommer att logga in i scanningen lite senare så att jag går först tillbaks till main loginet, loggar in med min användare. Så där, och styrkan är då att du kan nå systemet vart ifrån du vill. Sen kan du lägga förstås in IP-filter och sådana grejer om du vill. Men vi loggar in och vi kommer alltid att mötas av orderlistan, det första vi gör. De 20 senaste ordrarna. Och i den här demon så kommer jag att förutsätta då att ordrarna kommer från någon webbshop, en integration som vi har satt upp och det kan vara då Shopify, det kan vara WooCommerce eller PrestaShop eller vad du nu har och vad för integration Ongoing stödjer och vi stödjer väldigt många. Det kan du också se på den här på vår sida eller specifikt docs.ongoingwarehouse.com. Innan vi börjar jobba i orderlistan och behandla ordrar så går jag först kort igenom menyvalen här uppe. Här är vår huvudmeny, order, lager, godsflöde, statistik, register och administration. Vi kommer att jobba i orderlistan, det är där vi är nu. Och vi kommer att jobba i inköpsorderlistan. Jag kan snabbt visa här. Vi har lager, vi ska titta lite på lagerkartan. Vi har en meny som heter godsflöde där du kan se dina lagertransaktioner. Statistikmenyval, de kommer inte gå in på i den här demon. Register, här kan du till exempel skapa ett transportavtal, vilket jag har gjort för PostNord, MyPack Collect. Och det kommer från en integration med Enshift, då, ett vanligt TA-system i Norden. Sen har vi administration, jag kan snabbt bara säga att här kan du lägga till fler godsägare eller användare. Nu är jag inloggad som en administratör. Jag kan också logga in som en lagerarbetare. Godsägare, om du inte riktigt vet vad det innebär, så i det här fallet så kommer vi agera som en godsägare. Vi kommer ha en e-handel, svensk e-handlare inom konfektion. Och då har vi den här orderlistan. Men låt säga att vi också har haft en norsk e-handlare i konfektion och vi vill separera de ordrarna. Vi vill ta två olika webbkoppar till två olika godsägare. Då skulle jag kunna skapa en ny som heter Norsk e-handlare konfektion och sätta upp en integration mot den norska webbshoppen då och få två olika orderlistor. Och då skulle jag liksom byta backend här när jag switchar mellan den svenska och den norska. Men det typiska flödet är nog att man skulle ha, om man har flera olika webbshoppar och samma typ av artiklar och saldon, så skulle man vilja att alla de webbshopparna kommer in i samma orderlista, vilket man då enkelt kan göra. Sen har vi sökfunktioner på orderlistan i det här fallet, lite olika statusar på ordrarna. Kommer prata lite mer om dem sen vid fraktavtal. Sen har vi olika rapporter och jag kommer att visa åtminstone följesedel och fraktsedel och den här utskriftsetiketten kommer ni att se också. Så har vi lite funktioner här, jag kommer att använda de här två, allokera och skapa plockuppdrag. Men vi går in på lagerkartan. Innan vi börjar behandla ordrar, lagerkartan, klickar vi där. Så du kommer att, när du får ditt system så kommer du att, det här kommer vara en av de första sakerna du gör, att sätta upp ditt lager så det efterliknar, ditt lager är ongoing så att det efterliknar ditt riktiga lager. I det här fallet har jag två golvytor kallade A1 och A2. Och så har jag tre gånger HA, HB och HC. Sen har vi lite olika statusar här. Grönt betyder att det är tillgängligt. Finns ingen gods på i det här fallet.
bit i att den är upptagen och då kan du klicka på en sån och se vad som finns där då. I det här fallet någon t-shirt med något artikelnummer och antal. Sen har vi en annan status och det är om du har fler godsägare då. Då skulle du se att lagerplatsen var upptagen på en annan godsägare. Om du vill editera någon av de här gångerna så kan du göra det i det här fallet. Låt mig editera denna och plocka bort de här fem. Från det här måste väl vara något slags hylstelage då. Då behöver du lägga in en lagerplats för historik. Det måste du alltid göra om det är så att någon av platserna du editerar kommer att ha något gods på sig. Men så kan du ta bort de här, 1, 2, 3, 4, 5. Uppdatera och godkänna din uppdatering. Och då har du fått bort de här och gjort en lite bredare gång i gången då, så att säga. Nu ska vi leverera in lite gods i lagret. Vi kommer att leverera in på några platser. Och då ska jag säga det att du kan enkelt i ongoing skriva ut barcodes för de här platserna. Det kommer inte gå igenom i den här demon, men jag nämner det. Vi går till order och inköpsorderlistan. Och här har vi då 10 stycken fiktiva inköpsordrar. Och i det typiska fallet om du har en koppling till ett affärssystem så skulle sannolikt inköpsordrarna göras i affärssystemet. Och då kan du synka dem till ongoing genom en integration då. Ett typiskt sånt fall är om du har integration med Fortnox affärssystem. När du ser en rad så här så kan du alltid expandera med pilen och se vad som finns inne i inköpsordern. Du kan editera den med pennan. Och du kan få ut rapporter genom att selektera en och trycka på den här. Det ska vi göra alldeles strax. Vi har statusar, lite olika sådana, aviserad och vi kommer att göra aviserad och sen när vi trycker på ankommen här så säger vi att den kommer till ankomstytan och är redo för lagret att börja jobba med. Jag ska nämna också att du kan skapa inköpsordrar helt manuellt och du kan också skapa gratis så kallade kundinlogg där en leverantör eller du kan, ja, kan skapa en inköpsorder baserat på något info från dig. Men vi selekterar den och så trycker vi på ankommen och då ser vi att den byter status och har nu ankomstyta. Vi fick en datum och en tid också. Och nu kommer den att vara tillgänglig för någon som jobbar med scanning. Om du jobbar med scanning, du kan givetvis också jobba helt manuellt. Men vi ska jobba med scanning så jag går in här. Här är ytterligare ett fönster då från min webbläsare som jag har gjort så att den ska efterlikna en handhållen enhet. Du har ganska många olika val här per default eller i demon, men i ditt riktiga flöde sen så kommer du sannolikt inte att ha så många. Men det är för att visa vad som finns. Vi ska göra inleverans mot inköpsorder. Och det finns bara en som är tillgänglig, det var den vi ändrade status på och sa att den var ankommen och finns på ankomstytan. Så då selekterar vi den. Och här står det bara alldeles strax vad vi ska göra. Här är ekvivalent med att scanna då. Om vi nu hade haft en mobil och gått runt med den så hade vi skannat, först valt inköpsorderraden här och sen så hade vi skannat hur många det var. Och vi säger att det är 7920. Och här får vi ett grönt meddelande oss och en ljudnotifikation som, så vi vet att vi har gjort rätt. Och sen får vi ett lagerplatsförslag och detta är per default så anger systemet plockplatsen för den här artikeln. Vi har också andra alternativ. Men vi kör på plockplatsen. Nu levererade vi in 7920 artiklar i lagret där och så tar vi nästa rad och vi tar antal. Så tar vi plockplatsen och levererar dem. Och nu kan vi då se vad vi har tagit för gods här. Då ser vi vem som mottog det och vilka hyllplatser det ligger på och antal. Så att man vill ta en bild och koppla den till inköpsorden så kan man göra det här. Då trycker man här först här och sen tar sin kamera och sen lägger till fil och så ligger den kopplad till inköpsorden sen. Nu kommer vi att se när vi går tillbaka till huvudmenyn och laddar om sidan. Ja, nu har vi glömt att stänga inköpsorden så då ska vi göra det. Där har vi det. Den är tänglig och så trycker vi stäng där. Nu är inköpsorden stängd och behandlad.
Och då har den bytt status till att bli lagerlagd. Nu har vi behandlat en inköpsorder. Jag kan väl också nämna då att vi visar rapporten där. Om jag selekterar den och sen trycker på inleveransbesked. Men innan jag visar det så kan jag också säga då att om vi hade laddat upp en fil från vår kamera till exempel så hade den legat här och connectad då till inköpsorden. Men vi tar och tittar på pdf-en. Och den ser då ut så här. Och det skulle kunna vara så att man skickar med den till leverantören om det är så att vi inte fick emot det godset vi skulle ha till exempel. Då kan vi skicka den tillbaks. Och då ska vi också nu titta på den vanliga orderlistan. För nu har vi levererat in gods och nu skulle det också återrapporteras tillbaks till affärssystemet vilken status inköpsorden har. Nu går vi till orderlistan. Och det första vi ska göra där, nu har de status frisläppt. Vi har ett antal olika status här då. Vi kommer att gå från frisläppt till allokerad. Och när gods är frisläppt, eller förlåt, när ordrar är frisläppta, då kan de fortfarande ändras från webbshoppen. Vi ska selektera alla och trycka på allokera och det betyder att gods kommer att allokeras från lagret. Så då är det, och då är också ordrarna låsta så kan inte ändringar göras sen efter det. Vi trycker på allokera och då ser vi att vi får ändrad status. Och då kommer det vara så att de är tillgängliga i scanning-interfacet. Och vi ska börja med att göra ett singelplock. Nu går vi tillbaks till huvudmenyn och tar plock. Vi har 20 stycken ordrar, låt oss ta den första. Den hade vi redan, ska vi se, hade jag redan plockat innan. Låt oss ta den andra. Då ska vi scanna först lagerplatsen då, vart de finns någonstans, de här t-shirtsarna i den här ordern. Och sen ska vi scanna artikeln. Då är det det här. Vi får grönt meddelande och så ska vi scanna antal. I den här ordern var det bara ett stycken. Och här ska vi då välja ett transportavtal och i denna demo så ska jag använda Postnord MyPack Collect och vill ändra så kan jag göra det här, till exempel vikten om inte den stämmer så kan jag ändra det, men jag trycker på skicka. Här. Nu har ordern blivit skickad och vi kommer också då se när jag laddar om sidan att vi har en order som är skickad där nere, specifikt den jag behandlade. Jag kan visa olika rapporter där, vi kan visa följesedeln. Den ser då ut så här per default. De här är customiserbara allihopa. Då kommer du att behöva ongoings, en ingenjör från ongoings hjälp, men det löser vi utan problem. Och sen kan vi titta på transportetiketten. Den behöver vi titta, om vi ska ha upp den som pdf så får vi titta här nere. Då ska vi se här. Den ligger där och så trycker vi på denna knappen och då har vi en pdf. Och nu är den felvänd, då vänder vi den snabbt för att den ska komma ut rätt i skrivan. Och här kan jag då nämna att i det här fallet när vi var i scanningdialogen och tryckte på skicka så går det en signal till EndShift och tillbaks får vi information om transportetiketten och så skrivs den ut automatiskt på din labelprinter då givet att du har satt upp vår utskriftstjänst korrekt. Så då smackar du på den på paketet. Kanske lägger du in din följesedel som också skrivs ut automatiskt först då. Det är baserat på dina inställningar. Och sen så lägger du på etiketten och skickar iväg och paketet då. Så det kan vara bra att känna till hur de ser ut. Och sen så, ja, vi har fraktsedel. Det vi ska göra nu är att göra ett plockuppdrag då. Och då tar vi och selekterar två ordrar som har mer än två artiklar beställda, 7 och 5. Vi kan ta den och den och så skapar vi trycker vi på den knappen, skapa plockuppdrag. Och nu har vi fått ett plockuppdrag med ID 66 och nu finns det då i scanningenheten och då tänker vi oss att vi har en plockvagn med flera fack och så lägger vi in per fack så är en order då. Nu om vi går tillbaks här så tar vi batchplock i flera fack. Och jag ska säga det att när jag gjorde ett singelplock
så går vi direkt från plocket till packet sedan då och skickar iväg. Här så kommer vi att gå, då får man göra två menyval. Vi har batchplock i flera fack. Sen tänker vi att man lämnar över plockvagnen till någon annan och då är det pack från flera fack. Så vi kommer göra det i två steg. Ta den och vi hade det plockuppdraget med ID66 och så ska vi välja en plockvagn och låta oss första. Och sen ska vi gå med plockvagnen till lagerplats HB41. Vi skannar där och så skannar vi artikeln. Och så skannar vi antal, det är fem stycken och vi lägger dem i fack 2. Det var den första ordern och sen så går vi till hyllplats HC131. Vi skannar artikeln. Skannar antalet och vilket fack trycker den. Nu har vi gjort det plockuppdraget är plockat nu. Så då går vi tillbaks. Och nu ska vi packa. Vi kan också se att statusen är uppdaterad eller bör vara uppdaterad här till plockad. Ja, då har vi de två är plockade där nu. Men nu ska vi packa dem och då tar vi pack från flera fack. Så vi tänker oss att det är en annan person som gör detta, men det är hur man vill. Och vi har tre plockvagnar. Det var ju den där vi använde. Vi har två ordrar i den. Vi ser också att vi får plockuppdrag 66. Så vi börjar med två där då och allt ser bra ut. Vi kör på PostNord MyPack Collect. Skicka. Tar vi den andra ordern och trycker på skicka där. Vi är nöjda med allting. Och de transportetiketterna är automatiskt utskrivna då då. Och nu så om vi uppdaterar sidan här så bör de plockade ordrarna nu vara skickade. Så, och vill du inte använda scanning här så kan du också selektera. Du kan skapa ett plockuppdrag och så ta plocklista på plockuppdraget istället och gå runt där helt manuellt. En sista sak att nämna är också när vi har den här PostNord MyPack Collect-länken så är den klickbar och då kommer du till PostNords sida och om det är en riktig order då så kan du följa den enligt deras riktlinjer. Så nu är det ju förstås ingen riktig order då, men det kan vara bra att nämna det också. Ja, det var då i princip allting för den här demon, så hoppas att du har fått en liten förståelse för hur flödet för en typisk svensk e-handlare kan se ut och då är det bara att fortsätta fördjupa din informationsinhämtning på vår hemsida ongoingwarehouse.com och docs.ongoingwarehouse.com. Tack så mycket!